och en svampkorg. Det tog ganska lång tid tills vi hittade alla de här. Ja. Där inne hittade vi dem. Och nu ser det ut så här. Nu har vi inte plats med fler. Nej. Då får vi gå till bilen. Mm. Slicka. Slicka. Puss. Puss, puss. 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 Uh-huh. Ska vi gå ner då? Mm. Hon skiter fullständigt i att pussa på korgen. Nej, bil. Bil. Jag kan inte prata. Vilket håll ska vi? Ja. Inte bara buskar i huvudet. Ah. Stenarna vill fälla mig. Ja. Här är så mycket grenar här så du kanske ska titta när du går. Mm. Du kan inte snubbla. Mm. Oh, en liten svamp. Kan du plocka? Snubbla nästan då. Kan vi äta denna svampen? Vänta. Se på den. Nej. Det kan vi inte. Man ser ju inte ens den. Den får vi ju. Nej. Det blir blött. Vad står det på telefonen? Stick inte mig i min skalle. Va? Stick inte dig i din skalle. Ja. Det stack. Ska vi inte hitta fler trattkantar eller? Vi hittar några. Nej, vi får gå ner till... Men kom. Men jag ser den. Ja. Jag tar den svåra stegen. Som inte ens är en steg. Jag skiter i kantarellen då. This is gonna be boring. Får hitta sin egna stig. Får hitta sin egna stig. Och så här. Här med i spelen.